Är du sur, Albin? Ja. Är du lite sur ikväll? Du myser. Ja. Du är lite kittlig. Är du lite kittlig? Nej. Mamma klappar lite på dig. Blir du glad då? Vilken sur hund. Albin. Albin. Hej, Albin. Är du sur? Du mammas bebis. Är du mammas bebis? Nej. Vilka fina tänder du har, Albin. Oj. Godnatt. Oj. Är du tjockis?